Ser ut som att har inte vattnet sjunkit ner lite. Det är sant. Ja, jag hör Marcus. Hej. Tja. Jag tänker, kan man simma igenom med båten in i din... Jag vet inte om man kan. Man kan... Ja, hej. Man kan åka igenom med dörrarna med båten. Vad du sa? Vattennivån? Ja, just det där. Ja, det är väl ner ett steg, eller? Det känns sådana. Innan var mina fönster helt täppta. Hej. Har vattnet sjunkit eller vad händer? Känns det som det. Det va? Ja, alltså våran drive-thru här är ju upp ett steg. Ja! Hej! Hej! Vad fan, vattnet har ju sjunkit. Har byggt allt i onödan nu. Ja, vad har hänt? Så ovärt. Ja, men det har ju för fan sjunkit. Det är ju bra, men ja. Men alltså, vänta nu här. Det kanske hjälpte lite i alla fall, men... Livet för en sån här opportunity. Har du stackat upp hela livet för detta? Alltså, jag ville inte ha bort min farm av en anledning, om man säger så. Ja, oh, okej. Okay. Det är dina livsbesparingar. Ja. Okej, okay, Kraftan, hade du mat? Nej. Jag hämtade, jag försökte fiska fram lite mat. Jag ska fan ha en egen båt. Ah, okay. Jag har båtkörkort. Jag har lite mat annars ifall du behöver. Jag kan vara matmannen. Matmannen? Ja, det är bra. Om det är ju bokstavligt en maträtt, så ja. Vad har ni sett här eller? Båtarna har ju för fan sjunkit där. Oh. Oj, var det hål i dem eller? Jag får inte sitta, jag ville göra ett skämt att jag sitter i dem under vattnet, men det gick inte. Jävlar. Vänta, ska vi åka hit bort så att borgmästaren kan höra? Ja. Samtala med mig, jag är ensam. Jag är inte på mitt boende här. Hej! Väldigt blött här. Det låter som att vi är i en grotta nu. Mm. Ja, jag vet inte. Det är man kollar på ett fönster. Nu åker vi... Ja, jag vet inte. En plankis igen som sover och drömmer om specifika grejer, såklart. Tar den ett piano här? Ja, det är väldigt piano. Det är fan sönder igen. Ja. Eller? Ja, jag byggde upp detta igår. Jag gjorde inte det. Ja, var försiktig här. Ni kommer bli nedsugna, så jag tror vi får hoppa över här ifall vi ska... Eller jag vill investigera här bakom i alla fall. Men du, är det inte livsfarligt här? Jag menar, skyltarna säger ju fortfarande att det är... Vill ni att jag ska scouta ahead, liksom? Vi har en chips här som beror på båt nu. Jaha, okej, men då kör vi. Kraftan. Jag har ingen båt, vi åker med pappa. Ja, vi hänger med. Jag hoppas alla är med. Vad är helst här nu då? Oj, oj. Det går mycket vatten här också. Varför åker vi hit? Oj, här var det ett hål. Jag tycker detta är en dålig idé. Det här är en dålig idé. Ska vi invänta folk? Alla med oss. Nu alla här. Nu alla här. Vad står det? Varning! Utropstecken. Är det här sista varningen eller? Sista varningen, vi kommer dö för det sen. Men om det kommer fler varningar, då kanske vi åker framåt. Okej, nu tar vi ett kollektivt beslut. Vill vi fortsätta eller vill vi vända om, för det där låter inte säkert. Vi fortsätter fram med picka snuskarna, så är vi redo. Nej, inte picka snuskarna. Vänta, det är någonting här framme. Vad fan är det här? Vad är det? Det är till skylt. Ja. Se upp. Ska vi kolla uppåt? Ja, det är skylt där uppe. Det kan man vara. Vadå? Vad ska vi se upp? Vad är det för något? Se upp. Är det en boll? Se upp. Oj då! Oj! Ja, jo, exakt. Oj. Det är ju en boll där uppe. Bumbi, har du varit här med din TNT nu igen? Nej, det är bara... Är det TNT där uppe? Ja. Nej, jag har aldrig... Om det är någonting jag kan handskas med TNT, men bollar har jag aldrig handskas med. Vad står det där? Sprängning pågår. Va? Ja. Men vänta nu. Är inte detta... Är det här en liksom en slags damm som har brustit då? Det är den som är anledningen till varför staden laddats liksom. Ja, det rinner här ifrån. Det är högre vattennivå där också. Ja, det är ju det är klart som korsbad att den lilla fixen du gjorde bra, men som inte håller för allt detta trycket. Och... Nej, exakt. Nej. Men jag kan spana vidare kanske här. Vi hänger med här. Vi kan inte låta dig gå själv, borgmästaren. Vänd om. Okej, ska vi...
vänd om lådan till. Ska vi lyssna på skylten eller? Jag känner på mig att vi går vidare. Ja, där är en till skylta uppe på tornet. Ja, jag såg så det. Kommer man upp här kanske? Ta den nu, smyg nu, smyg, smyg. Smyg. Projekt nedlagt. Jaha, ska jag ta och läsa eller? Det är en bok här. Är det en bok? Ja, okej. Ja, läs då. Dag 54. Dagen har äntligen kommit och vi ska spränga ner klotet för att täppa igen dammen. Imorgon smäller det. Vi behöver nu endast klartecken ifrån kaptenen för att kunna fullfölja våra planer. Dag 55. Idag har vi fått höra att vår kär kapten Nosskägg tyvärr har gått bort i strid. Befäl över truppen hamnar nu hos generalen som får ge klartecken att projektet kan fullföljas. Dag 56. Generalen har beslutat att lägga ner vårt projekt. Istället ska vi förlita oss på att dammen vi tillfälligt byggt kommer att hålla så att attackerande skepp måste ta vägen runt mesan. Jag hoppas innerligt att general Lillfjort tagit rätt beslut i detta ärende. Lillfjort. P.S. Även ifall vi skulle gå bakom ryggen på generalen så har doktorn avtryckaren. Doktorn verkade inte jätteglad med detta beslut och valde att stänga ner sitt labb under dammen. Under dammen? Varför har de så jävla konstiga namn allihop? Men vad var det där om en liten fot? Ja, precis. Ja, han kan ha en liten fot. Det där fan är det så. Jag ska bara kolla så jag inte missar. Nej, jag har läst allting. Det var 4 sidor, 3 dagar och sen ett PS på sista sidan. Men vad innebär under dammen? Alltså, ja, är det denna dammen då? Ska jag ta behoken så jag har den med mig om vi behöver läsa igen när vi är on the run liksom. Ja, men ta den här. Jag tar den här. Logbok 12 heter den dessutom. Så den. Oj, logbok 12. Finns det 11 stycken till då eller? Ja, det kan vara till och med finns fler efter. Men står det vem som har skrivit den här? Ja, det vet jag också. Åh, vänta här nu. Harald von Reichmeister. Okej. Okay. Vem är det? Ja, det är det. Vänta nu, nu börjar jag tänka det kan finns en anledning till att jag och Gluten kan lite tyska. Harald von Reichmeister heter han. Det är det kanske så här familjeprojekt som pågått här som har blivit nedstängt. Ja, vad jag vet har jag ingen i min släkt som heter von Reichmeister. Men, känner du någon i din släkt som heter Lillfot eller Nosskägg? Nej. Vad är det så de heter? Jag vet inte. Vad heter de? Kaptenen hette Nosskägg, ja. Generalen hette Lillfot. Och doktorn heter bara doktorn. Doktor, doktor. Kan veta just nu. Doktor, doktor. Men, okay. det är uppenbart att vi är lite skraja här, för vi skrattar ju och det är svårt att hantera det här. Det som hade varit riktigt bra är ju ifall det här projektet faktiskt fullgjordes, för att om vi hade lyckats slå ner den där kulan i det hålet där, så hade det ju täppts. Ja, det sant. Hade ju hjälpt vår situation. Men en grej vi har översett lite. Vårt problem är ju att vattnet är i vår stad, men om vi läser så försöker de ju täppa igen dammen för att attackerande skepp måste ta vägen runt här då alltså. Mm. Attackerande skepp. Jag tänker ju på pirater då. Det är sant. Så att vårt problem snackar är ju bara för att vi bor där. Snackar inte Lind om pirater? Jo, det känner jag med igen. Mm. Men jag menar det är ju större än att vår stad är översvämmad, det jag menar. De har gjort det för att de måste ta en omväg. Liksom. Mm. Men så... Jo, exakt. Och sen brast dammen och då kom vattnet in där. Betyder inte det då att attackera en skepp kan åka igenom våran stad nu? Ja. Vi måste fixa detta. Men vad... Nej, men det kan de ju inte. De måste ju ta båtkort om de ska köra genom staden. Ja, just det. Stoppar vi dem, vet du. Jag får ge dem böter. Ska vi smyga vidare och kolla mer, eller? Vad var det som stod på sista sidan där? Var det stod någonting som Bumbi sa där? PS. Även ifall vi skulle gå bakom ryggen på generalen så har doktorn avtryckaren. Man råd avtryckaren till TNT, nog antar jag. Doktorn verkar inte jätteglad med detta beslut och valde att stänga ner sitt labb under dammen. Men fan är doktorn då? Sist jag hörde så fanns det inte doktorer på piratskepp. Nej. Men, nej, sant. Nej. Doktorn och avtryckaren, så kanske avtryckaren ligger i labbet. Ja, och labbet ska vara under dammen, ja.
Kan det vara den trasiga dammen då? Ja, den som ligger här menar du? Ja, exakt. Men vi kollar väl in den då? Oj, dör inte. Är det där ett av de attackerande skeppen som är under vattnet där borta? Ja, det är den ju. Ja, det måste det vara. Jävlar, det är jävla tur att de sjönk för den. Vi hade aldrig klarat det. Vänta, det är en massa skratta här. Vänta här. Är det här? Är det där? Ja. Shit, ta det lugnt. Ta det lugnt. Det är en skylt. Jag blir bara på att hålla andan så. Stick, står det. Stick. Ska vi sticka något? Ja, jag fram med revolverna. Fram med revolverna. För nu glider vi ner här. Vi har inget val. Det är för stark ström. Vänd om. En flumride. Det har de sagt för här unge. Tror de att det skulle fungera denna unge? Det är dumma huvudet. Det är lugnt. Om doktorn inte kommer ihåg så finns ett tips. Hoppas ingen annan läser det. Jaha. Och, det är någonting som gömmer sig här i stenarna. Jaså? What? Vad då för något? Ja. En tunna med en bok. Ska jag ta den? Kom ihåg. Stod det. Oh. Vänta, jag ska bara ställa mig här så jag inte åker iväg. Kom ihåg heter boken. Ja. Efter inbrottet 1895 satte du ut knappar för att öppna dörren. Låt ingen annan än du hitta knapparna. Speciellt ingen från staden / doktor. Jag antar det är doktorn. Men vadå? Hur gammal var den där boken, sa du? 1985. Nej, den är, boken är inte så gammal utan efter inbrottet 1895 så satte han ut knapparna. 1895. Den här doktorn är jättegammal då, eller? Så... Om vi kollar längre ner i grottan här, det ser ju ut som att det är något form av valv. Och smyg nu. Ta det riktigt. Och vi skulle hitta knappar, eller vad sa ni? Varför siktar okay, du inte? Okej, Bumbe, gå fram dit som försöksperson. Okej, okay, jag kollar läget här, hörni. Ta det lugnt nu. Jag inte. Ta det lugnt! Det är lite kikhål här. Oh, wow. Ja, det här ser definitivt ut som ett övergivet labb om jag hade vetat hur det ser ut. Kolla där. Behöver vi kolla på. Åh, jävlar. Oj. Ja, jag vågar inte gå fram. Vad sa, men vad stod det? Att vi skulle inte låta dem hitta knapparna. Jag måste leta efter knapparna. Oj. Det verkar bli några gångar som går ut. Oj, jävlar. Ja. Men då ska vi leta efter knappar, sa vi. Ja, vi får leta efter knapparna. Är det någon som har någon ljuskälla eller någonting? Det är en knapp här. Det här. Har du sett en knapp? Ska vi trycka på den? Har en knapp? Kolla, Reese! Har en knapp här? Ska vi klicka på knappen? Ja, men det har väl aldrig varit något dåligt att klicka på en knapp. Här står det någonting om vilka det här tillhör. Ja, vad sa du? Står det någonting om vilka detta stället tillhör? Ska vi klicka samtidigt? Nej, det är bara någon testa klicka samtidigt och se vad som händer. Räkna ner tillsammans. Hör ni varandra därifrån? Jo. Men hur gjorde doktorn det här själv då? Ja, det är ju frågan. Det kan inte vara så. Ska vi trycka på det? Det är helt han kan ha en sån här portalteknologi. Ja, det kanske han som är experimenten. Så har han så här portalteknologi. Vi hade en till knapp här nere. Hittar någon en till knapp? Ja, det är tre knappar. Ja, men klicka på den då. Jag har en knapp här. Det händer något. Det är som att någonting hände. Öppnades den. Det öppnades. Va? Vänta. In i laboratoriet. Allihopa. Ta det lugnt här. Det ser väldigt rötet ut alltihopa. Så du kan rasa när som helst ser ut som. Varför städar det inte doktorn? Höger det var väl övergivet. Han stängde väl labbet. Höger eller vänster? Left is always right. Har jag hört. Så vi går. Left is always right. Jag tänker att jag går först den här gången. Nu är det någon annan som får gå först. Ja, jag går först. Vad är det här? Vänta, gå inte på det. Vänta, det kan ju vara känsligt. Eller så vi trillar igenom, det vill man inte. Nej. Men hallå, det här ser ut som någon form utav... labyrint, ja. Eller? Det är bara du kan gå ner här. Ska vi hjälpa dig att lösa? Nu provar jag gå här. Nej. Jag vågar inte sätta foten ner där, jag kommer fastna. Vi kan testa skjuta på glaset och se om det spricker. Jag skjuter här. Nej! Hoppar du ner? Ska jag ner här och så ska jag prova då? Lycka till, hoppas du inte dör. Upp om det inte går bra. Hoppas du klarar dig. Men vad är det du ska... Men ska vi visa vägen då? Eller vart ska du? Ja, det är trångt här nu, vad ska jag? Framåt.
Här ja, hit ja. Dit. Följ min röst, min son. Men vad är din röst? Så ska du ditåt. Nej. Här, en klapp. Det finns flera pressure plates. Oh, what? Vänta, va? Vad hände? Oh, vänta, var det fel? Var kom du ifrån? Oj. Va? Wow. Mår du bra? Vad hände hallå? Med dig? Hallå? Vad hände med dig? Ja. Har du inte nyss där nere? Vilket där nere? Jag har här nere. Det finns en annan pressure plate här. Ska vi skicka ner någon annan? Okej, okej. Eller vem jag kommer ihåg vad som hände. Det bara slog till och allt snurrade och sen vet man. Okej, Kia, du kan testa. Heja Kia. Okej. Jag tror inte man ska ramla ner i det hålet. Det känns som att det går sönder. Nej, det tror inte jag. Ah, det är jävligt djupt nere. Ja. Vilken pressure plate var det han gick på då? Det var den där gröna. Ja, okej. Det är en knapp. Sväng höger, Kia. Ja, sväng höger. Var är höger? Ditt höger. Ja. Hitåt. Left is wrong, right is right. Vilket håll? Höger. Den som inte är vänster. Okej. Följ hatten. Här, och höger igen. Samma igen. Nej. Ska jag gå på den? Ja, vi vet inte om det är rätt, men... Oh my god! Förlåt. Mår ni bra? Ja, men träffar. Skott. Vad händer? Ja, tack. Åh, jävlar. Nice. Gå höger. Höger. Ja, den gröna väggen försvann. Så vi behöver fler. Ja, du öppnade upp någonting. Nice. Och då får jag stå här. Ramla inte ner i den. Ja, vi måste vara fler. Okej, jag kan hoppa ner nu. Ja. Då ska vi se. Jävlar. Du kan layouten nu ju. Du har sett den ovanifrån. Jag har sett den, så jag tror jag vet. Där ja. Fram där ja. Där var vägen innan. Oj. Det finns här ja, där. Åh, shit. Vad gjorde du där? Va? Är vi klara då? Vilken dörr öppnades? Ytterdörren. Vilken dörr? Tror jag, eller? Någon dörr öppnades. Den denna. Lyser inte den? Nej. Jag har ju en piston, eller? Aj. Det slämmade marken. Än något annat. Vi ska inte ha fler personer som går ner lite och går vidare. Här är en till. Jag kommer ner. Vänta, så om jag... Det är fler. Jag har en till. Du måste stå på den. Det finns ser två ni till. Att den ändrar? Okej, men då måste fler ner hit. Jag är på väg här någonstans. Jag är du går fel. Tillbaka. Nej, hit, dit. Jag är vilsen. Nej. Martin, stopp. Och sen... Tillbaka. Okej. Följ mig. Nej. Här. Okej. Okay. Och sen dit. Och fram. Här. Nej. Nej. Dit. Fortsätt. Jag testar där nu. Ja, testa där. Ja. Vad hände? Händer någonting? Det finns en till här. Det finns en till. Hur många knappar? Ska jag gå ner eller vill någon annan gå ner? Ja, men vill du gå ner? Ja, det kan jag. Oh my god, jag får sån här klaustrofobi. Okej, okay, jag ska se. Han gick hit. Klas. Ja, sen gick han ju hit, va? Amen. Och så håller du vänsterkanten. Gick han. Fortsätt vänster. Vänster. Och sen där. Där. Okej, är ni med? Ta skydd nu. Jag vill inte sitta där ovanför. Ja. Vad hände? Men det kanske är någonting i det här hålet. Det är stakat i taket. Jag såg en skylt bredvid järndörren där det stod, om ni ska öppna dörren måste ni dra hemliga spaken eller något stod där. Det är en spaken. Kommer man upp dit? Nej. Men ska jag testa att bygga upp mig och klicka på spaken? Får vi göra det? Ja, vi kommer inte upp. Testa. Ja. Jag ser ingenting som händer, så jag hoppas ni... Nu öppnades någonting. Måste vi gå ut nu i ordning, eller? Testa om ni alla bara går av plattorna. Ja, av. Dörren är fortfarande öppen, så jag tror att ingen går ut. Men kommer vi ut då, ifall alla går av? Nej, vi måste inte ut då. Kia måste stå kvar, så att folk kommer ut. Ser du vad jag ser? Men vad är det här? Så nu kan du gå av, Kia. Nu är vi förbi. Det känns inte jättepositivt. Jag hittar inte ut! Har ni tryckt på den här knappen här uppe? Bakom dig! Ja, okej.
Här. Där. Så. Nej. Ja, ni är tillbaka. Det var nice. Trång luft det var där nere. Oh. Nu vill jag kolla här inne. Det var svårt att andas. Ja, vad fan har ni här inne? Just det. Ta det lugnt nu. Ta det lugnt nu. Wait. Det är en stängd dörr där. Doktor Junior. Då står det akta för doktorn. Precis han som fångade mig. Doktor Junior. För, aha. Mutation 153. Va? Det är en bandit. Här har vi massa mynt i en tunna. Pengar. Ja, ta det då. Borgmästaren, ta det och kom. Oj. Vem la in 5? Men jag har redan mynt på mig, så någon annan som inte har mynt på sig kan ta och dela upp det. Jag tar hand om det. Jag vet inte riktigt den här gången. Ja, jag fick med mig 1 rent guld och 2 guldmynt. Nej. Va? Va? Det stämmer inte. Nej, jag skojar. Jag hittade 9 rent guld och 18 guldmynt. Så 11 rent guld. Ja, men det löser vi sen. Jag håller hårt i dem. Om vi vill dela upp det kan vi väl göra det när vi har kommit till. Om vi vill dela upp det, jag vill säga. Här, var den spaken till dörren, eller? Ja, det var den. Men vi fick en skatt här. Det ser ganska levande ut för att vara död. Får vi någon info mer härifrån? Ja. Det finns ju ett till rum. Ja, vi kanske ska gå in i det andra rummet som var jämte där. Ja, just det. Andra Vi har ju knappt utforskat det rummet här i mitten heller. Nej. Ja, just det. Men det finns någonting här.